Hej, hej, hallå! Några av er kanske minns för jättelänge sedan, flera månader sedan, så gjorde Jules en så här dream time när hon berättade om så här typ konstiga drömmar som hon varit med om, eller inte var konstigt, bara någon typ liten mardröm eller någon rolig dröm. Och nu tänkte jag också göra en. Nu måste jag bara sitta och tänka ut en dröm här, så vi klipper tills jag kommer på. Puff! Det var så här en gång när jag var väldigt liten, jag tror jag var typ 4 eller kanske till och med 3. Och då tänker ni ofta att du minns saker från när du var 3 år. Men ja, såklart, för att när man, de brukar säga att man minns saker från när man har lärt sig prata. Före man inte kan prata, då brukar man inte minnas någonting, men jag lärde mig faktiskt prata ganska tidigt, vad jag tror. Så här, prata normalt typ, så här, så att, alltså jag lärde mig prata så att jag kunde prata typ när jag var kanske 2 eller någonting, eller till och med tidigare, 1,5. Nej, alltså jag vet inte. Men det var så här, jag drömde att jag var på en sån här karusell. Nu vet inte jag, det var en speciell karusell, men jag vet inte vad de kallas. Men det är så här, det är typ så här pålar så här som går upp, och sen är det typ ett rakt streck, och så är det typ en rund grej som man sitter på, och så snurrar den och så går den upp så här. Och jag kanske ber Jules lägga in en bild, en sån här, den kommer upp här då i så fall kanske, eller där. Jag är inte säker på om jag lägger in en bild, men jag tror inte ni förstår vad jag menar. Men en karusell i alla fall, det var en speciell karusell, jag vet inte vad de heter. En sån var det. Det var exakt en sån, fast det var liksom tak över, så man var i ett litet hus. Då satt jag där med min mamma och jag tyckte det var jättekul att åka den och sådär. Och fast i verkligheten skulle jag aldrig i mitt liv ens våga åka en sån. Även fast jag älskar berg- och dalbanor och så, så är jag livrädd för dem, helt seriöst. Det är kanske inte så logiskt, för eftersom jag är rädd för dem, då kanske jag inte älskar berg- och dalbanor egentligen. Jag gillar så här saker som går sakta och är så här gulligt och roligt, men inte så här fartigt och för det är nästan lite läskigt faktiskt. Det var skitkonstigt, för att jag och mamma satt där på varsin stol. Det var så här flera runda stolar runt så här. Och så satt jag och mamma där och skrattade. Och vi var ensamma i den där karusellen, för det var en person som satt mitt emot oss och satt och stirrade på oss, och det var fett läskigt. Och sen nästa kväll. Ja, nästa kväll då. Nu pratar vi om när jag hade vaknat och inte drömmer längre. Nästa kväll så stod jag och borstade tänderna, och så satt jag så här och hoppade så här: åh, jag vill drömma den där drömmen igen i natt. Det var så kul att åka den där karusellen. Så jag stod där och hoppade, snälla kan jag drömma drömmen i natt igen. Och jag drömde faktiskt exakt samma dröm den natten igen. Och så, ja, alltså den drömmen har jag drömt så här skitmycket gånger. Det är faktiskt jättekul. Den drömmen har jag tänkt på jättemycket, för att det var så konstigt att jag liksom stod och bara, snälla för jag drömmer, snälla för jag drömmer, och så drömde jag den. Men det kan ju också vara eftersom att hjärnan är inställd på att drömma den, då tänker man ju på det när man somnar, och då drömmer man ju det. Det kan vara så också, eller så var det bara värsta slumpen, jag vet inte. Annan dröm, ska jag kanske tänka på en mardröm nu. En av de hemskaste mardrömmarna jag varit med om i hela mitt liv, det var så hemskt. Alltså när jag vaknade fick jag typ panik alltså. För det var fett läskigt. Det var så här, före vi bodde här vi bor nu, så bodde vi på ett ställe. Det är jättelitet, det är typ en liten by bara, massa radhus och så. Och då drömde jag att jag var ute med min kompis, och så, alltså en kompis som jag hade där jag bodde förut. Och så vi bara gick där, och sen så såg vi en demon på jättelångt håll. Alltså jag vet inte om vi visste att det var en demon, men vi bara, kolla en demon. Och då var det lite läskigt, för vi bara, i drömmen så är ju typ ingenting läskigt, eller okej, en mardröm är alltid läskig. Men ja, vi bara, och kolla en demon, och vi bara fortsatte gå mot demonen, vilket var konstigt. För i verkligheten, om man såg det konstigt, man skulle inte gå mot, i alla fall inte jag skulle springa därifrån som en liten bebis. Men sen så började den där demonen typ springa emot oss. Det var typ som en zombie typ kanske, någonting sånt, för det
man såg ju som att det var en människa. Det minns jag så väl. Och sen började den typ så här springa mot oss och då sprang vi också. Och sen så byttes det typ som så här, ni vet i filmer när det byts scen plötsligt till en annan, så det blir ett klipp och så här en annan scen. Så blir det drömmar också. Så helt plötsligt var vi inomhus. Det var typ som värsta labyrinten, att vi skulle ta oss igen det där huset som var fullt med demoner. Och det var så hemskt, för att i drömmen så var vi typ ett lag som skulle ta igenom oss det där huset. Det var fullt med demoner, zombies, spöken och jätteläskiga monstervarelser och sånt. Och sen när vi springer igenom det där huset, det var jättelångt och konstigt, jag fattar inte vart jag fick det ifrån. Så var det massa som dog och man såg att de blev avhuggna huvudet. Och sen när vi hade kommit typ till hälften av huset, då fick jag min arm avhuggen i drömmen då. Och sen så, det gjorde skitont i drömmen. Alltså oftast känner man inte smärta när man drömmer, men jag gjorde det, det gjorde skitont. Så jag började typ gråta i drömmen. Och det bara sprutade blod ur min arm. Och sen såg jag min arm ligga där och så åt en zombie upp min arm. Och sen så dog min kompis precis framför mina ögon. Och sen så kom en zombie mot mig. Alltså den typ så här kom mot mig och sen så skulle den precis bita mig och då vaknade jag och bara... Det var fett läskigt. Alltså det, alltid när man ska berätta då låter det fett töntigt och inte alls läskigt. Men alltså när man väl är i drömmen då är det ju en helt annan grej. Det var skitläskigt. Men inte vad jag vet. Alltså det har jag säkert haft när jag var liten, men nu i alla fall har jag aldrig haft en sömnparalys. Men däremot, om man väl skulle få en sömnparalys nu, då skulle man inte tycka det var lika läskigt. För nu vet man vad det är. Och alla säger att man vet att man drömmer i sömnparalyser. Så att då är det bara att typ snuta ögonen. Om man ens kan röra ögonen, jag vet inte. Men ja. Okej, vi tar en sista dröm tror jag. Vi måste bara tänka på en riktigt bra nu. Okej, nu kommer vi till en till mardröm som faktiskt till och med är värre än den förra. Och det är typ den, alltså det här är på riktigt den värsta mardrömmen jag någonsin har drömt, för att... Ja, okej, det var så här då. Jag, min mormor, hon lever ju inte nu, men i drömmen levde hon. Så jag, min mormor, min morfar och min mamma var på så här typ ett stort hus. Det var så jättestort, jättehögt som ett slott typ. Och med massa folk, det var massa folk överallt. Och alla var jätteglada och skrattade. Och helt plötsligt så blev det värsta stormen ute. Och alla sprang ut och folk sögs upp. Jag tror det var typ en tornado eller någonting, orkan eller typ. Så alla sögs upp och det var blod överallt och det låg döda kroppar överallt. Och sen av någon konstig anledning så var det en stor propeller där som sög in folk. Och så stod jag där. Jag bara stod där. Och av någon anledning så sögs inte jag in. Men min mormor... Nej! Min mamma sögs in i den där propellen, alltså Jules. Så att hon försvann helt plötsligt. Och jag började typ gråta skitmycket i drömmen. För att min största rädsla är typ att någon i min familj som ska dö eller försvinna. Eller någonting, så att bli kidnappad eller någonting. Så att försvinna ut i skogen, typ som Lisa Holm eller något. Så jag fick panik, jag sprang runt i drömmen och letade. Jag letade i flera dagar i den där drömmen tillsammans med min morfar. Jag vet inte vad som hände med min mormor i drömmen. Hon bara försvann helt plötsligt. Så det var bara jag och morfar kvar. Han försvann inte heller i den där orkanen. Men däremot, där när jag och morfar gick ut och letade, då var det en till sån där stor propeller. Och den såg in min morfar. Så där stod jag helt själv bland hela världen. Jag var typ den enda som var levande kvar. Jag var helt själv. Och både min mamma, min morfar och min mormor var helt spårlöst borta i de där stora fläktarna typ. Jag gick där helt själv och grät jättemycket. Och sen så kom det fram en polis till mig och bara, din morfar, din mamma och din mormor är död. Och jag började gråta skitmycket i drömmen. Och så precis så föll jag ihop. Och sen, när jag öppnade ögonen och blev vaken. Det var så, och sen när jag vaknade, då fick jag världens lättnad. Jag bara, just det, min mamma och min morfar är inte döda.
Det var så hemskt i drömmen. Och återigen, när man berättar någonting, det låter inte alls hemskt. Men det var jättehemskt. Men vi tar en sista kort dröm, för den kommer jag ihåg så väl så att jag behöver inte sitta och tänka efter. By the way, det där med fläktarna och min morfar och det försvann, och mamma och så, det har jag drömt flera gånger. Det där med demonerna har jag bara drömt en gång. Alltså just den, jag har ju såklart drömt om demoner flera gånger, men just det där med att vi skulle ta oss igenom det huset, det har jag bara drömt en gång. Ja, men det var så här i Star Stable, jag drömde om Star Stable. Ja, det var så här, jag hade obegränsat med starcoins, jag hade så vansinnigt mycket starcoins, jag minns inte hur mycket det var, men jag hade jättemycket starcoins. Alltså typ flera miljoner starcoins. Och i drömmen så shoppade jag på riktigt loss. Och vad jag än köpte så försvann inte några starcoins alls, alltså inte en enda öre försvann. Så jag liksom shoppade loss på hästar och jag hade så här hur mycket hästar som helst. Och jag bara, ja, den hästen ska jag köpa, den hästen ska jag köpa, den hästen ska jag köpa. Och jag köpte typ upp hela gallerian. Och alltså jag shoppade så mycket, det var så kul. Och sen när jag vaknade så fick jag typ panik och började gråta, för jag insåg att jag aldrig någonsin kommer ha så mycket starcoins. Nej, men alltså tänk om det finns någon som har typ så här 1 miljon starcoins. Det tror jag nog inte, men alltså tänk om, alltså. Men det var så kul i drömmen. Det där drog jag bara snabbt, för det var det enda som hände. Drömmen var typ en sekund lång. Jag bara sprang ut och köpte typ allting och sen så vaknade jag. Det var jättekul. Och när jag vaknade så var det jättesorgligt, för jag bara, nej just det, jag har inte så där många hästar. Jag har faktiskt 21 hästar. Ja. Men jag ska köpa mer, för snart ska jag fylla på min starcoins lite, och då ska jag köpa jättemycket saker. Men det här var bara lite så här dreamtime med Issy. För Jules har gjort den, och då tänkte jag att jag också måste göra en. Det finns säkert några bättre drömmar, men då måste jag sitta och fundera lite. För de mest konstiga drömmarna har jag faktiskt drömt när jag var jätteliten, och det är inte så lätt att minnas. Tack för att du tittade på den här videon. Glöm inte renumerera, gilla och... nej, jag säger det där varje gång, jag måste sluta säga det. Ja, men ni får ha det jättebra, så hörs vi in the next video. Hej då. Det är så sopbloggar går ut på. Aha, så det är så sopbloggar går ut på. Det är sånt man gör i en sopblogg. Jag trodde man slängde sopor, vad korkad jag är. Åh, du stinker rök igen.